Ja. Så man har lite att jämföra med. Hej! Får jag störa er? På Sverigeläger, vad kul. Vad var det som gjorde att ni kom igång och träna Aike då? Oj, kom igång. Det var typ, min pappa ville att jag skulle lära mig försvara mig själv. Prova judo. Det var så, nej. Och sen så Aikido och det var väldigt kul. Jag fastnade direkt. Okej. Ja. Jag är lite helt annorlunda. Jag hade en kompis. Hade ingen aning om vad Aikido var innan dess. Han bjöd in mig. Fastnade. Han slutade och jag fortsatte. Och vad är det roligaste med Aikido? Ja, men jag tycker det typ att man hela tiden får utmana sig själv på sin egen nivå. Så här. Både fysiskt, men om man ska lära sig nya tekniker och till graderingar, men också så här mentalt att faktiskt våga upp på uppvisningar och mycket mer graderingar, att så här, våga. Ja, men det som jag tycker lockar med just Aikido, det är väl men det tävlingsfria som är så viktigt för mig, på något sätt jobba på sig själv och så vidare, som för mig inte är möjligt i så andra i sporter traditionellt så, utan unikt för Aikido. Och vad säger du till någon som är nyfiken på Aikido och kanske vill testa på? Vad brukar ni säga, kompisarna? Jag skulle säga att det finns nog fler Aikido-klubbar än vad folk tror. De kan se som en annan utomstående, så kanske det ser ganska osynligt ut. Men om man bara får en chans så få en inblick, så tror jag man kan hitta ganska många klubbar. Precis, det här, på Sverigeläget här nu så är det, så här, det är ju hur många som helst som tränar Aikido, man blir helt så. Ja. Wow. Tror det bara var vi. Men, ja, men om man är intresserad så skulle jag väl satsa på en googling kanske, närmsta Aikido-klubben. Och så bara göra det. Ja. Ska aldrig prova. Ja. Och sen ni i framtiden, vad är framtiden i Aikido då? Jag hoppas att den är ännu bättre än vad den är nu. Det får väl se till så att det blir en framtid. Ja, jag hoppas att fler får möjlighet att prova på, skulle jag vilja. Fler är ju bättre. Aikido blir lite mer synligare, så att fler får prova på, så att fler kan upptäcka att det är kul och stanna. Toppen! Tack snälla för att jag fick ta er tid och störa lite grann. Ha ett jättefint läger. Hej!